I want to try again. Tight. Hair can be a highly sensitive affair. Hair can be a highly sensitive affair. Time yet, on our heads and on our cats, hair reigns over us. Och tillverkarna har inte förstått, trots denna uppsjö av shampoo och balsam, att de måste miljöanpassa. Men nu börjar det komma mer miljöanpassade och miljömärkta shampoon och refillförpackningar till exempel. Och det sista som har kommit nu, det är en koncentrerad shampoo som är bra miljöval. Man får vara försiktig nu så att man inte tar på lika mycket. Det behövs inte så mycket shampoo. Inte för mig heller faktiskt. The finals in 4 weeks! 4 weeks! Aj, vänta, han får ju stryka in tre. Vet han det? Och så drar låset neråt. Drar låset neråt, upp med den, så. Kom igen då! Kanske inte då! Kondrup, supertaggad metrolog som är lagets taktiker och strateg, ser fortet som den bästa platsen för att tänja sina gränser. Du får inte vika ner dig! Vänta dig, Tommy! In, ja! I need a name. Ormar själva, de kommer ju ingen vart och sen Jag Agnar fäster Mattias krokarna på en lång rev och det gäller att hänga med. Yeah, shock is good. You're good. Everyone's good. I think they kind of can feel that I don't really, that I don't know exactly what I'm doing. Jag tror jag har samma känsla. Ligger alltså till grund för kommande beslut, politiska beslut. Till exempel revhajar höll till väldigt stationärt på ett ställe. Nu vet vi att de rör på sig. Meet you, man. So good to meet you. 200 miles? Meet? Yeah, man. You know, I wonder if I could paddle all the way down that end of the Gulf of California.